Just det, här skulle det vara så där. Och här kan vi tumma igen. Mörkt och mörkt. Då ska ni känna er välkomna till The Real på 90GQ. Och vi, jag och Valpkott håller på och bygger den här transportören. Fortsätter med det bygget. Jag hoppas att ni tycker att det är intressant att se fullt bygge. Så kan ni eventuellt kopiera om det blir en lyckad design. Ja, vi tänker inte ge oss först, det blir bra. Nej, så att ni får ni kan hoppa över alla eventuella fel vi gör. Vi har gjort ända upp nu till det vi står på i block 24, va? Från botten. Ja. Visst har vi det? Ett extra block bara för att vi vill, då kommer de troligtvis dö. Men det ska vi lösa sen. Ja. Så vad var nästa nu då? Nu ska vi transportera jag bort. Jag håller bara på att fylla igen lite grann. Så att, De ska bort hit och ska göra en bredd, en kanal bara, eller? Inte dubbel som du hade gjort. Nej, det ska vara dubbelt. Ska det vara dubbelt? Det ska vara dubbelt. Symmetri. Det är... Då så här, vem ska hacka en? Nej, precis. Mycket. Då ska vi se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Någon mer, sa du? Ja, det är ju, spelar ingen roll. Det kan ju vara 100 här. Det är ju vart vi har själva hålet ner som spelar roll. Precis. Som hon sa när hon satt på toaletten. Precis. Så. Men ja, just det här. Har du skylt för oss? En till. Ja, tack. Då. Det är lite järn också. Oh, där var det lava under oss. Damn it. Ska vi se. Ja, gravel. Ja, då har vi ju massa här. Så det är bara... Ja, men vi tar kan väl ta vatten. Ja, då får vi obsidian. Men du är skitkämpigt. Alltså. Ta gravel och bara släpp ner i lavan. Så... Ja, jag har inte kommit till sårsblocket. Men håll dig bara på rep längst avstånd så ska vi lösa det här. Där var det väl ett sårsblock. Undrar vart det där är någonstans. Nu är det ju inga sårsblock där. Så där. Så ska de tas. Eftersom det var rinnande lava där så blir det inte... vad heter det? Obsidian av det. Det blir det bara av sårsblock. Så att ni vet... Det blir ju kobbel av flytande lava. Har du vatten? Förresten? Ja, två hinkar. Ja, jag och en hel sjö här under. Jaha, men då kan jag ta från sjön. Jaha, där. Ja. Den måste vi lägga igen också. I alla fall den del vi ska använda oss av. Ja, precis. Vi får se vart vi kommer ner. Vi löser det då. Jaha, där var det förstås. Det är iron. Bra. Ja, det kan jag väl ta. Det var ditt fynd. Jo, det var det kanske. Ska vi se. Jag får sätta en till vatten här då. Då ska vi se vad du har gjort. Du satt två... En skylt på sidan där det var på båda sidorna. Och sen sårsblock på, eller vatten då på andra sidan i en liten utgrävning. Så att de kommer upp här och transporteras ut hit. Donk. Men det måste lite längre för att inte vattnet ska flyta ner eller ska det vara fler skyltar? Jaha, nej, det är så långt vi ska. Ja, precis. Dit, ja. Så, där. Så det är här vi ska
Gör en fyrkant, tänker jag. Så att de inte... Fyrkantig? Alltså 2x2? Ja. Mm-hmm. Det blir ju lustigt. Eller kul. Eller det blir intressant. Det var så jag gjorde min design. Jag tyckte den var jättetjusig. Mm. Fast alltså, man kan göra den bara 2x1. Alltså. Ska vi göra det istället, tycker jag? Ja, då kommer man ju åt alla från ett håll. Eller det gör man ändå i och för sig, va? Då behöver inte stå ett block ifrån. Det är uppsamlingen. Nej, jag tänker så här, om det samlas mycket så kan det ju vara bra en 2x2-platta liksom. Eller ja. Nej, det går ju att ha på en också i och för sig. En gånger en, inte 2x1 alltså. Ja, jo, jag menar 2x. Mm. Lite trött i skallen. Ska vi se. Men då släcker jag här. Mm. Snart är släckt. Släckt. Där till jag med. Dun. Det är vatten där nere också. Mm. Då tar vi filé. Nej. Till alla. Så kör du neråt eller så kör jag inåt? Ja. Men hur ska jag komma? Eller vadå inåt? Du ska väl köra... Alla måste ner. Jag kommer ner till dig. Ja, precis. Men glöm inte att sätta fram. Ja, just det. Damn it. Nej! Så då. Okej, då kör vi ner. Men hur långt ska vi ner? Vet jag. Nej. Då tar vi och kikar här i väggen. Vi bygger en liten. Mm. Så vi kommer ut någonstans. Nej, tydligen inte här. Där är det belysning. Jaha, nej, det är bara fortsätt rakt ner. Bara. Där ska man se. Så du har kommit till ett naturligt håll. Jag fyller igen. Ja, vi ska ju långt ner. Ja, det är en bit kvar här. Mm. Ja, tänk på lava. Hacka inte bara. Nej, det har du rätt i. Hacka på din sida. Där var det belysning. Mm. Jag bara, jag såg en sån här gulbrun. Ja, jag med. Lite... Ja, då kom vi hit. Så där, så att den här lilla köksön kanske vi ska... Den ska vi ta och flytta, ja. Oj. Ska vi se vart vi ska lägga den då? Men det är det här... ska du ha så där som du hade på andra stället? Varför något? Det här med... sen man dödar dem där. Det blir jättenära här så det blir jättebra. Mm. Det har varit mycket kompaktare min förra för där transporterade jag en längre sträcka. Alltså. Mm, okay. Ja, det var inte nödvändigt. Nej. Så jag har en liten holk här till. Ska jag dra igång den? Jaha, är den... Nej, men den är inte klar än. Nej, jag vet. Men det blir mest spännande i det. Nej, jag är inte det. Det är så himla hard här. Ja. Så, ska vi se. Hade jag någon kista låg här? Eller hade jag tagit upp någon? Ja, det hade jag gjort. Jag har en kista i... Alltså, här. Har du det? Thank you. Så. Jag gjorde två stycken jag skulle göra överraska så kom jag på att nej just det. Jag kör bara en så jag tänkte på. Då tömmer vi ut det vanliga inventariet i den första kistan. Så långt. Och sen
Är det bara att hugga sönder en kist så... Precis. Om man har fullt inventar. Bubbel, bubbel, bubbel. Så. Saker som inte var sorterade i samma hög har ju nu blivit det. Ja, just det. Men det var en ren kobbel. Ja. Kist alltså. Så, tar vi nästa. Där är pilbågar och ben. Jag kan börja demontera lite grejer här. Alltså. Mm. Eller pil var det. Och ben förstås. Men you fear say där. Ska jag sätta ugnarna emellan här? Mm, kan jag. Jag skickar igång lite koppel kullerstensgrillning. Designa lite snyggare. Så fräsa ner. Mm. Med cleanstone. Jag gör sån här. Sån där, du vet. Så. Mm. Mm. Jag förstår precis. Med. Självfallet. Men vi kan ju ta den ändå uppe där från så att det bara titta framåt så ser det snyggt ut där. Här var rådlådan. Så. Mm. Så. Ska vi se, jag hade massa sån här. Typ så kanske. Rödsten är det. Och sen hade vi grooves. Mm-hmm. I like that grooves. Yeah. Them grooves. Shake it to the grooves. Yeah. Yeah. Så typ. Ja, så var det fel sorterat. Men vad gör väl det? För här har vi en extra kista. Var det där min? Stenhacka. Ja, kanske var. What do I know? Så där någonting. Den där behöver jag inte ta på mig. Så där. Ja, ja. Men det där är jättebra. Ja. Vi gör så här. Mm. Det tycker jag. Det är mycket. Där behöver vi vanlig klensten. Mm. Det har vi ganska mycket i en kista också. 34. Så. Nu ser det jättebra ut här. Faktiskt. Exceptionellt. Ska bara sätta lite cleanstone där uppe. Så helhetsintrycket blir abnormt. Ja, nu ska vi ta, nu kan jag äta upp lite bröd här. Pang, pang, pang. Ja, men det där måste väl bli infernaliskt. Nu kan du kicka igång den om du har stängt, ska stänga den här lilla maintenance som vi hade. Den här, ja, precis. Den stänger mig. Nej, där kom det en fiende på en gång. Oj då. Oh, han var 20. Han hoppar ner i vattnet. Det får vi se här. Ser du en vin? Är du med? Det här är du. Jo, nu ska vi se. Ja, just det. Den där med intensen. Det var helt... Ja, det var den jag menar. Ja, nu kom det en till där. Han bara försvann. Nej, nu är jag även död förstås. Men har du ett träblock? Kolla, finns i sjön? Jag vet inte. Där, jo, det fanns. I sjön, eller i kistan. Ja, nej! De dog. Dog den? Eller den dog. Alltså, men det kan vara en slump. Mm. Eller inte slump, men en del kan kvävas lite på vägen. Så att man ska inte
demolera och bygga om alltihopa bara för det. Första. Nästa dog också. Vi kan göra så här att vi ligger typ halvstep. Och se om det hjälper. Mm, prova det. Se om det är precis på gränsen där. Mm. Är någon på väg eller? Ja, det är det i alla fall. Det är alltid. Da-da-da. Ja, nu är avsnittet slut, men vi ska se i alla fall här när där. Nej, den dör. Men vad har vi gjort på fel? Mm. Vi gjorde den alltså 24, men de faller ner på ett block högre, så det är 23. Men om vi bara höjer upp den lite grann. Mm, bara prova. Sådär. Kamrak. Ja, just det. Jag sätter dit kobbe lite snabbt bara. Alltså. Ja, det är ingen fara för att de dör i alla fall. Vadå? Jag höjde upp med kobbel. Bara för att try. Ja, kolla. Ja. Så vi vet om det är en eller två upp. Det står två stycken där inne och vi vet inte riktigt vad de ska göra. I don't know what I wanna do with my life! Vad säger du, Börje? Prata ur skägget. Jag drar. Vilken jävla typ personlighetsmix liksom, två stycken. Det ena bara börja. Så deprimerad jänkar. Ah, jag blev det. Prova handen. Ja. Nej. Två med fisten. Ja. Två med fisten. Ja. Let's fish. Ja, då får vi väl göra en liten snygg trappa. Ja. Men, ja just det. Hade du gjort mer sån? Ja, jag håller på. För fort. Ja, men sån här vanlig. För det som är awesome, som jag måste fixa slime till, det är ju att man, de här två blocken som de faller ner på, de sätter man fast med en piston bakom. Så kan man dra undan den om man bara vill kollekta grejer och inte slå ihjäl dem. Ah, du tänker så. Mm. Så kan man bara stå här, stå precis här AFK, så bara droppar in grejer. Ah. Typ så. Men det är om de dör. Men alltså, ja, men de gör ju det om man drar undan de här två. Ah, okej. Okay, ja, du menar så. Okay, ja. Mm. Ja, men då funkar det ju nu. Så har vi, men det hade man kunnat gjort innan med ju. Så med en lägre. Det spelar ingen roll. Men jag ska fixa stickerpisten, så kan man bara dra in spaks om man vill ha grejer eller om man vill ha XP. Och grejer. Men vi ska avsluta det här avsnittet nu. Då vet ni hur det funkar. Vi gjorde alltså 24 upp och så faller de 22 ska de falla alltså i den här världen. Ja. Så 22 ska de falla. Eller, så ni kan om jag räknar rätt. Alltså. Om jag räknar rätt, ja. Ja. Så att, ja, prova. 22 ska räcka i alla fall. 23 kan bli för mycket. I fall. Men då avslutar vi avsnittet och så syns vi i nästa avsnitt. Hej då allihopa! Hej, hej! Hej då!